tar fram insatsplaner och bara tänker på vad det är för ämne. Och fattar fortfarande inte vad är det som händer i lokalen, vad är det som brinner. Och pratar lite med brandmännen som är framme. Brandmännen säger att det är vätskorna som brinner i lokalen. Jag tänker, nej men de här vätskorna kan ju inte brinna. Jag vet att det är syror blandat med vatten. Liksom. De kan ju inte brinna. Och så en omedelbar åtgärd, det blir faktiskt att dra ut en backup-strålrör och börja och dämpa branden så vi inte får en spridning i hela byggnaden. Där börjar vi liksom att få reda på lite vad det är för ämnen där brinner och vi får indikationer om att det inte är något ställe vi ska stå. Heller inte på det avstånd som vi står. Verk med rökskydd eller som jag stod som befäl. Så vi får reda på det här med brandmännen då, att de kände obehag och reflexen började smälta, så avbryter vi allting omedelbart. Sanerar all personal som har varit i röken. Och där på något sätt dog ju hela insatsen. Mycket av den här betvätskan som var utblandad i betkaret är kvar i och med att det låg en invallning. Det är bara taket som har brunnit av då. Och de här IBC-behållarna som fanns också i lokalen har också bara brunnit ner till vätskeytan. Sen har branden stannat där, så mycket av de här syrorna har ju stannat kvar i lokalen. Vet vi nu, det visste vi ju inte då ju.